är tillbaka och ni undrar kanske varför då. Vi fick filen, spånga filen. Du ringde mig i morse sa nu känns det sick med sommarlov. Vi fick filen, spånga filen. Oj, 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 tänkte grottan och en kopp choklad. Vi fick filen, spånga filen. Oj, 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 var i syrhuset varenda dag. Vi fick filen, spånga filen. Spånga filen, baby, vi fick filen. Ingenting kan stoppa oss, jag fick filen. Spånga filen, baby, vi fick filen. Spånga filen. Du och jag med böcker, penna, sudd och lämnad telefon. Vi fick filen, spånga filen. Vi ställde veckaklockan och gick tidigare hemifrån. Vi fick filen, spånga filen. Oj, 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 vi är glada för en ny termin. Vi fick filen, spånga filen. Oj, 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 för vår skola är så väldigt fin. Vi fick filen, spånga filen. Spånga filen, baby, vi fick filen. Ingenting kan stoppa oss, jag fick filen. Spånga filen, baby, vi fick filen. Spånga filen. Spånga.